Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Monster Hunter World igen. Jag hittade vad den här träningssaken var, den var där. Och där är tydligen en housekeeper, okej. Okay. Och här är tydligen vapnet som man har equippat, det står framme. Jag tänkte inte på det innan jag hade den där svärdyxesaken. Nu ska jag i alla fall gå och snacka med någon jävel. Ja, ska jag hitta campsites och se till att de är säkra, okej. Okay. Don't let me down. Nej, jag ska försöka. Okej, så om vi hittar ett critical bounty. Security campsite. Okej, så det är såna här extra objectives man har när man är ute och gör riktiga missions, eller? Är den critical, är den alltid igång, eller? För jag fattar. Man kan ha 6 stycken åt gången. Okej, 2 quest, visst. Capture one large monster. Hur fan fångar man dem då? Är det dumt att jag tar den nu? Eller fångar jag den när jag dödar dem? Eller? Hur fan fångar... Vi tar den. Mina 6 gånger, okej. Okay. Och den är nog aktiverad. De är nog alltid på, eller? Ska jag bara gå ut här? Okej, okay, och när man har gjort dem så måste man lämna in dem. Är det bara att springa eller måste du verkligen trycka A? Vi måste trycka A. Right now, we're in Astera. If you want to go on an expedition, open your world map and choose your destination. For this expedition, we need to head to the ancient forest. We can expand expeditions as we delve further into the new world. Pretty good incentive to explore, right? Ja, men så då är det. Vi kan komma hit. Men för att kunna fast travela dit bort så måste vi upptäcka det då, hoppas jag, eller? Så att det inte bara låses upp automatiskt. Okej, okay, ska se. Jaha, vänta här nu. Okej, okay, så detta är... free roaming. If I get to the campsite first, or if you're lost, open up your map or use your scout flies to track me. Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition. There's no time limit or cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content. Så för att komma ut härifrån nu ska man prata med henne. Whoops. Inga items, okej. Okay. Ah, capture net, okej. Okay. Fishing rod, what? Jag vet inte om man kunde trycka höger och vänster där. Upp och ner funkar inte, okej. Okay. Ska säga, nu ska vi bara leta efter ett campsite. Your wildlife map keeps track of where you are and where the scout flies are taking you. You can also use it to keep tabs on monsters. Okej, man ser alltid rör sig med. Vad är den nya campsiten här nu då? Där har vi en campsite. Är det dit upp i ska eller? Vad är det? Ska vi... ta och sätta här eller? Och så sätt waypoint. Det är ett frågetecken. Mushroom, okej. Okay. Vad är det? Vad är det han? Okej, okay, antar att vi sticker hit då. Okej, okay, så om vi fångar någon, något djur så kan vi släppa lös det i vårat rum. Kan vi ha det som ett andra husdjur där då eller? Så nu ska vi fånga någonting åt henne. Okej. Okay. Antar att det är en sån. Vänta, det står inte vad det är för något någonstans om man har det lockat, va? Jag antar att det är den vi ska. Så vi tar vårt nät här nu, hur funkar det? Eller är det en sån? Okej. Okay. Kan jag bara rapportera in det och sånt sen. Är vi färdiga med dig nu eller? Thanks. Okej. Okay. Jag antar att vi ska till han här nu. Jag vet inte riktigt varför vi gjorde det.
kom den herben tillbaka, stod inte jag den innan. Stå. Ja, vad står det? Scout någonting eller? En liten hundsak liknande Moise Goyce eller något. Tja, en kul och jaku. Vad är det med den? Vad är hans problem? Well, if we don't take care of that pest, the camp won't last a night. Oh yeah. Jaha, han håller på att sabba saker för dem. Okej, det är ganska effektivt, men fan vad simpelt de gör det. Det är inte den. Där är den. Kulugiaku. Och den. To return to base from an expedition. De rör sig med den. Open the wildlife map and switch to the world map. Then select Astera. Vänta nu. Okej, måste vi ta detta hållet? Vänta nu. Kan vi hoppa över och hänga på det eller? Nu ska vi testa. Kult! Okej, inte bra. Vi dog inte. Testa igen. Är det från den? Eller? Ja, det är det. Jag ser, den vill att vi ska upp där. Där, eller vänta nu, där är du. Ska jag behöva döda dig nu? Förlåt! Okej, jag sticker. Nu jagar vi. Wow! Okej, jag vet inte hur man träffar sådana saker från marken bara. Eller från luften, saker som är på marken. Åh, jag tror jag skulle ha någonting med svansen där. Kan jag springa igen? Kör vi. Nice! Åh! Jaha! Okej, 1-1-1-1-1. Inte mycket. Jaha. What? Okej. Jag vet inte hur jag gjorde det. Okej, kan vi få in en sån? Ja, lite. Nice! Oh, vad hände där? Jag studsade. Okej, stick han igen. Hur mountar jag den då? Eller är det bara lite random att det händer så, eller? Healar den när den täcker, eller? Där! Okej, man måste nog ta det kanske hyfsat okej bakifrån. Okej, jag tror vi skulle hålla i oss. Vi har inte så jävla mycket skada.
Ta fram vapnet. Eller ska jag bara landa på den, tror jag? Åh, den börjar bli halt nu. Stackarn. Lite synd om den är det. Nice. Select Astera from the world map so we can go home. Nu. Måste jag inte till min son? Måste gå, vad är detta för något? Okej. Vad får vi av dig då? Antagligen något kul som vi skulle behöva. Eller kan man bara hålla inne här så kör han till han är färdig, eller? Typ. Vi ska se här om vi kan öppna kartan då. Hej, nu låst vi upp lite. Nice. Det känns som att det finns en del att göra alltså. Okej, world map. Och så ska vi se. Trade yard. Eller något. Ska vi kolla vad de har att säga med. För jag antar att det är hit vi ska. Du har någonting att säga. Okej, det med utropstecken. Jag trodde det var att de hade quest och sånt. Så jag ville inte prata med för många då innan. Men det betyder nog bara att de har någonting att säga. We're the ones to get it done. Okay. The fifth has an urgent mission. Partner, you'd better come see me. Ja. Jag har redan glömt av vad fan den vi jagade precis hette. Är katten med eller? Är du? Tja. Okej, okay, ska vi se vad hon har att säga. Okej, vi ska ut och jaga alltså. Vänta nu, var ska vi? Du, vill du något eller? Har vi fått något kul item med oss här? First aid med. Small amount of health. Ja, det, varför ska vi ha det? Hålla fortfarande 10 potions. Vi kanske kan springa tillbaks här och... Nej, ska inte behövas. Då ska jag säga, var är Poki Poki någonstans då? Okej, detta var lite sugigt. Jag vet inte fan vad ska någonstans. Är det här uppe eller? Questinfo. Det står inte mycket om den. Okej, okay, jag tror vi skulle dö. Där är den. Jävla tur jag har. Okej, okay, men innan du börjar döda mig och sånt kan jag få fånga detta här. Jag har uppgraderat lite vapen och grejer med. Jag ser fram med vapen. Den märkte inte att jag satte den där. Kör vi. Låt bli med kissemisse. Där, eller? What? Vad fan håller han på med? Åh nej. Jag fattar inte vad jag gör. Vänta nu. Anjanatata. Är han kvar? Ja. Ska de slåss nu? Eli, akta dig! Eli, akta dig.
Nej. Kom Lili, vi sticker. Tack. Jag vet inte hur jag gör det, men okej. Okay. Då kommer en sån jävel där med. Jag håller fortfarande kvar mig. Hur? Ja, nu fick vi nog tydligen. Okej, tar vi lite skada. Okej, jag ska bara hitta den. Åh nej, jag fick inte med mig någon. Det kan vara dags för en potion här nu. Använd den. Okej. Bara dumpa där. Okej. Har vi några antidotes i lådan eller? Ja. Vad var det? Okej. Jag kan inte träffa den. Lili, var försiktig. Det är ganska coolt att det blir så. Wow. Låt mig vara. Så ja. Kan vi få in lite skada här nu. Jag vet inte om jag kan flytta mig om jag använder spaken. Det känns nästan så. Jag vet inte om jag kan trycka B och slåss när jag inte. Det är bara Y som gäller. Okej, där slog du av mig. Duktig. Kom igen. Lägg dig på magen. Nej. Okej. Okay. Jävlar vad jag flyger. Åh, slog oss valsen. Okej. Okay. Kanske är lite framsteg. Vem fan vet. Nice. 5 minuter kvar. Helvete. Ska det verkligen ta så lång tid? Fy fan. Svansen, inte glömma den. Och lite ben. Det behövde vi för någonting. Jag tror jag drog där. Väl en liten stund. Jävlar. Det där tog tid. Jag vet inte hur det funkar alls, hur man liksom klänger sig fast på sånt här, om det är bara en
tillfällighet eller om den där jävla mätaren där uppe till vänster måste ökas upp. Jag vet inte fan alltså. Arena quest, fan är det då? You've done well. Tack. And listen up. Vadå? Hittar de inte det? Du är ganska stor här alltså. Okej, vad ska vi göra nu då? En nytt område? It's time to begin the Elder Dragon investigation. Okej. Make sure you know what you need to do. Okej. So now we need to protect the scholars. Let's regroup at the Wildspire Waste. Okej. Men vad jag ska göra nu, ska jag fixa mitt inventory så får vi se vad som händer här, om det blir mer eller inte. Och det blir det inte, detta blir nog ganska hyfsat lagom. Jag försöker trycka ihop allting så gott som möjligt här nu. Men vi ska i alla fall sticka till en questboard, så vi ska antagligen ut på någonting questaktigt nästa gång, kan jag tänka mig. Men vi säger så för denna gången, så får vi hoppas att allt skit blir bra. Så för nu, tack för att ni har tittat och ha det gött nästa gång, så ses vi då. Adjö!